Men Sa jag? nej. Att det är helt seriöst? Kom då. Ha? Kom då. Mina skor ska ju för fan vara vinterskor. Och så tar du av dig luvan som att det ska gå bättre så. Nej men jag ser ingenting. Släpar jag typ den här i golvet? I golvet också. Varför kom du? För att jag har bra skor och inte jävla massa... Spring! Nej! Jag orkar inte. Nej, kom igen nu! Jag ska. Du tar emot påsen. Släpp upp den då! Kom igen nu älskling, klarar du det här? Det var asläskigt också. Du får väl ta lite sats. Va? Alltså vet du ännu? Va? Shit också. Jag kommer visa på mig. Och så är det jätteont i händerna. Jag kommer säkert slita upp hela roten. Oj, fan att det inte är just som att... Yes! Hur känns det? Det är skitbra.